resto dei miei amici sconsigliano, ma det måste det trailerna lägger sig över där, man skulle nästan tro att det var sån att det denna försvinner av denna filen då. Inte gott att säga. Det är ett stycke till oavsett. Shorts där. Ja, så jag inte ser väck ifrån det. Det är flera stora som vill över denna. Fin. Så då är det nog säkert. Ja, det är väck hur det gör. Det är ju yrkevis, vi kan inte säga. Kanske rätt dör på den vänstra sidan. Och 3 kilometer så kommer jag hålla till vänstra. Kommer tydligen ett slags avkryss där, eller avkörsel till en annan motorväg.